Den första frågan tror jag som man ska ställa sig om man ligger väldigt högt och är väldigt uppvarvad hela tiden, det är: hur ser min återhämtning ut? När får min kropp och mitt sinne gå ner i varv? Tar jag några pauser? Agerar jag på en gång på alla mina impulser? De där snabba tankarna som säger att så där får det inte vara. Eller där ligger en strumpa på golvet. Den måste jag plocka upp. Alltså, agerar jag hela tiden på allting sånt? Eller kan jag tillåta mig att ha lite ränder i tillvaron? Där återhämtning är en rand, aktivitet är en rand. Återhämtning, aktivitet, återhämtning, aktivitet. Så att randa till tillvaron brukar vi prata om. Det är väldigt individuellt vad som är vilsamt, vad som är återhämtning. Så det som är vilsamt för mig måste definitivt inte vara det för dig och tvärtom. Och där behöver man vara lite detektiv i sitt eget liv. Vad är vilsamt för mig? Vad är återhämtning för mig? Det är lätt att tänka att återhämtning och vila, det är att lägga sig på soffan och sova eller slumra eller så. Och det kan det vara, absolut. Det kan vara en jättebra form av återhämtning som du ibland behöver. Men vila och återhämtning kan också handla om att göra något roligt. Att göra något som verkligen är stimulerande och kul. Det kan också vara att vara väldigt fokuserad på någonting. Att koncentrera sig väldigt mycket på något som man gillar. Allt ifrån att pyssla med någonting till att rida eller träna eller sy eller så. Det där när vår uppmärksamhet är väldigt fokuserad, det är mentalt stor återhämtning ofta. Och det brukar de flesta som hittar den typen av återhämtning brukar säga att det där är väldigt viktigt för mig. Om du har varit väldigt aktiv fysiskt, du har kanske varit ute och grävt eller du har varit ute och lekt med barnen och är trött rent kroppsligt, så är det ju jättefint om kroppen får slappna av och musklerna får slappna av och sådär. Och då kan man ju sätta sig ner och lägga upp fötterna ett tag eller så. Men det är inte samma sak som att du måste sova eller att du måste koppla ner hjärnan också. Utan då kan du mycket väl vila kroppen men göra någonting stimulerande och aktivt med hjärnan. Så att då kan du läsa kanske eller vara i ett samtal med någon eller titta på en film eller vad du nu gör. Eller hålla på med datorn eller sådär. Så där får kroppen en återhämtning men du kan fortsätta att vara aktiv mentalt. Är det så att du har varit väldigt aktiv mentalt och är trött i huvudet, vilket väldigt många är som har mycket stress i sitt liv, då är det bra att försöka tänka, hur kan jag slappna av där? Kanske är det där jag behöver ta en promenad eller gå och träna, springa en sväng, använda kroppen istället. Så att hjärnan får slappna av lite grann och återhämta sig, medan kroppen kan vara aktiv. Sen har vi ju våra känslor och det som liksom är emotioner och sådär. Och där behöver man också fundera lite grann. Låt säga att jag är väldigt trött därför att jag är trött emotionellt därför att jag har kanske varit i en konflikt med mina barn eller med den jag lever med eller sådär. Och det kanske har varit väldigt mycket känslor under lång tid och sådär. Så att jag är emotionellt väldigt dränerad. Vad behöver jag då? Behöver jag vara för mig själv ett tag till exempel? Många som behöver det. Gå ut i naturen. Behöver jag, även där kanske man kan vilja gå och träna. Ta ut känslorna på något sätt i kroppen. Kan vara jätteavkopplande. Behöver jag ringa någon och berätta hur ledsen jag är över det här bråket som jag befann mig i för en stund sedan eller sådär. Gråta kan vara en återhämtning rent emotionellt. Så där behöver man liksom fundera lite grann. Vad är det som kan vara återhämtande för mig? Något som vi inom stressvärlden så där brukar propagera för, det är mikropauserna. De där väldigt små som egentligen bara handlar om att känna att här sitter jag. Här har jag min rumpa, mina fötter. Här har jag min andning. Här är jag, just precis här. Och att låta sig själv, bara hämta hem sig själv. Sen låter det för vissa människor
kanske obehagligt, därför att det är inte alltid skönt att stanna upp. Är man väldigt stressad så är det ofta så att det känns inte behagligt alls. Och därför undviker jag, försöka att springa vidare så fort jag kan. För att det är så jobbigt det här med vila. Och då tror jag att det kan vara klokt att man försöker att komma ihåg att vila är faktiskt något vi behöver. Rent fysiologiskt så behöver vi det för att ha ork. För att orka med de här belastningarna i livet som jag kanske just nu har i mitt liv. På ett sätt så gör det ändå, skulle jag säga. Vila trots att det inte känns så behagligt. Sen så tror jag också att det är klokt att ta reda på, om man inte redan vet det, vad man behöver när det är väldigt hög stressbelastning. Dels vad behöver jag när det smäller till? När det är fullständig kaos. Om man är hemma med sina barn och det blir konflikter kanske. Och där jag känner att nu orkar jag inte, nu vill jag härifrån. Den där paniken börjar närma sig liksom. Vad behöver du då? Att gå in på toan kan vara ett jättebra knep. Kallt vatten på handlederna. Andas. Lära sig andas med magen och få ner andningen. Andningen är ett jättebra knep att lära sig lite. Att hantera. Den korta ytliga andningen jagar upp kroppen och får liksom vår hjärna att tänka att den är verkligen under hot. Om du lär att andas lite djupare, lite stabilare ner i magen så är det samma sak som att säga till hjärnan att du kan koppla av och ta det lugnt och sådär. Så att med hjälp av din andning så kan du faktiskt också reglera lite grann hur du mår och hur du upplever stressen. Så det är ett bra knep. Och att vara i fred en liten stund när det smäller till. Liksom. Att därav gå in på toa eller stänga in det. Eller gå en promenad om det går att lämna barnen och sådär. Det beror ju på hur situationen ser ut. När vi är väldigt stressade så har vi också en tendens att bli mer oroliga och mer rädda. Många människor blir rädda för symptomen till exempel som stress ofta medför. Och det kan vara symptom som har med magen att göra. Krånglig mage eller uppblåst mage eller orolig mage. Vi kan ha hjärtklappning och tryck över bröstet. Och vi kan känna sig väldigt rastlös och väldigt lite ångestdriven och sådär. Det finns en mängd olika verkligen stresssymptom. Och det är vanligt att man blir rädd när man får de här stresssymptomen. Och om du då tänker att du också blir rädd för symptomen så har de en tendens att öka på. Är vi rädda så får vi ännu mer stress i vårt liv. Va? Så att ett sätt att också faktiskt rusta sig lite grann är att kunna någonting om det. Så att man dels kan säga till sig själv att just det, nu mår jag så här därför att jag har precis befunnit mig och befinner mig kanske till och med just nu i en situation som är jättejobbig för mig. Och då blir jag så här yrslig och så känns det som att jag inte får luft och så känns det på det här sättet. Och jag känner att jag helst bara vill springa härifrån och sådär. Att kunna vara med sig själv i det och inte bli rädd för det utan tänka att så här reagerar jag. Det här är normala stressreaktioner som alla människor mer eller mindre har. Det gör att det blir lite mindre, man blir lite mindre sårbar för stress.